Jag heter Christian och jag har ett litet problem. Jag har en Wordpress-sajt men jag har glömt av både användarnamn och lösenord till den där så jag kommer inte in. Finns det något man kan göra eller måste jag installera om? Hör och häpna, det finns en lösning. Vi kommer hit och ser, jag kan inte logga in, jag testar och trycker på WP Admin exempelvis men jag kommer inte ihåg vad jag ska skriva här. Vi löser det där. Jag löser det med hjälp av databasen. Så jag surfar till webbkurs i hvse Loggar in med de vanliga inloggningsuppgifterna som jag har på skolan. Väl här ser jag att det finns en databas som heter IMCH. I den finns det flera olika tabeller. Bland annat så finns det en som heter sajten Users. I den tabellen lagras alla användare på sidan. Trycker på den där. Och ser att user login är IMCOH. Just det, det användarnamnet hade jag. Men lösenordet, det kom jag inte ihåg. Jag trycker på redigera knappen. Under user pass väljer jag i den här rutan MD5. En lång ruta med massvis olika saker. Jag väljer MD5 och skriver här mitt nya lösenord. Hemligt 123 exempelvis. Nu kommer mitt lösenord att haschas med MD5 och det som haschas är texten Hemligt 123. Tar och trycker på körknappen och vi har nu haschat oss ett nytt lösenord. Jag kan nu ta och surfa till min sida som heter sajten. Surfa till wp-admin och logga in med användarnamnet som jag såg och det nya lösenordet hemligt123. En loginruta senare och jag är inloggad. Så på det sättet så kan vi komma in på en WordPress-sida även om vi har glömt av lösenordet. Mycket praktiskt. Tack hej.